Nästa vecka på den här tiden så visar vi en filmkrönika. Innan vi tittar på kvällens sista program som är en långfilm, den klassiska Cykeltjuven, så vill vi gärna påminna om ett par av våra program imorgon söndag. Klockan 21 bjuds en sång från Chile i Bellmans kvarter. Efter militärkuppen i Chile för 10 år sedan kom cirka 10 000 chilenare till Sverige och med sig hade de förstås också sin musik. Och det är lite av den musiken som vi ska få lyssna till klockan 21 alltså. Kim Novak och Dean Martin ser vi i söndagens långfilm Kyss mig Dumbom från 1964. En kärlekshistoria med många trassligheter. Och filmen börjar 21:30. Och nu är alltså dags för kvällens film. Cykeltjuven av Vittorio De Sica. Ett exempel ur den italienska filmens efterkrigsbok.